Tjabba, tjena, hallå. Läget på er? Ja, bra. Gött att det är varmt och gött att er. Ja, vad ska vi göra för kul idag? Jo, vi ska rota runt i verksamheten. Och det här är ju en saltstenshållare. Vi ska sitta så. Vi ska bygga lite fast utav ett gammalt insteg till en traktor och ett rör. Ett järnrör här. Så vi drar väl igång, det blir inte värre än så, med byggprojektet. Och det kommer att bli lite oväsnigt, det kommer att bli lite svetsning, lite vinkelslip och lite borrmaskin. Så det blir hela verkstadsmodulen. Och som sagt, det här är ju vanligt sketet rör. Galvat, så vi får slipa bort lite galv här. Det vi ska ha med fästplattor då, som ska vara skruvade. Så vi får ju kapa dem här för det här fotsteget. Och sen så får vi svetsa fast dem här och en här som hamnar lika. Och sen får vi börja hål. Och sen är det här röret för långt. Men jag tänkte jag skulle göra som så att när jag kommer upp till betet där vi har djuren och ska ha den här hållaren, så får jag göra ett hål i backen och så får jag slå ner det här så långt det går. Och så får vi se om det stämmer måttmässigt, annars får vi rycka upp det och kapa av det. Så det får bli en precision där uppe. Det är ju inte mycket mer med det. Och som sagt, galv är inte kul, varken att slipa eller sätta sig, men jag har inte mycket val. Men vi satte väl fart. Och slipa av galven på röret. Den känns då. Det är väl det bästa. Så vi får en frisk yta att sätta sig till. Ur de här profilerna så vi får ett matchande, och det är ju inget annat än att sätta fart. Av kanterna som är snygga. Sen har jag gjort förberett här för att kunna sätta fast de här plattorna på stålröret. Och jag kände att det har ni sett förut när den står och putsar bara bort lite färg och snygga kanter. Så det tänkte jag, det hoppar vi över. Däremot kommer alla stålar att göras. Först är ju inte så svårt att få rätt. Men sen när jag ska dit nummer två, så är det bra att ha pejl på. Och det är lite skillnad
Det är den här vi ska ha. Det är först. Och jag tänkte jag skulle svetsa, eller den taggiga historien får vara uppåt. Så att det blir att punkta upp den här. Och sen punkta någonting här uppe och sen är det att dra vänner på hela cirkusen och sen svetsa sidra på den istället. Försöker vi att svetsa ihop det. För er som undrar varför jag har en stålbörst och rabber med så är det för att jag använder plusstråd. Jag svetsar utan gas. Det blev varmt. Onekligen. Och där. Nu ska vi bara ta stålborsten här. Och fy satan. Ta bort det här. För det, när den kör med flusstråd så blir det slabb. Så det blir ungefär som den kör med en pinne. Och jag vet att det finns så folk som avskyr flusstråd. Men för det jag håller på med så passar flusstråden väldigt bra. Bonamäck allting. Det behöver inte vara gas. Nu är flusstråden dyrare. Tanken är att vi ska ha vanlig gastråd här sen. Men jag hade lite panik här i våras. När första gödningen skulle på. Och då gick gödningsspridaren sån ut. Och det var lite om och men och hit och dit och sådär. Och då fick det bli en svets med flusstråd. Eller inte mer ett flusstråd, ska jag inte säga, men då köpte vi en svett som vi körde flusstråd i. Och den har varit värdefull. För att jag har faktiskt svetsat en del med den. Och det är så sak, jag svetsar inte tunn biltråd eller plåt så att då har det inte så jättestor betydelse. Det sprätter och har sig lite mer med flusstråd, men till det här duger det. Det här härket. Så. Då har vi målat den här. Eller jag har målat. Lite grann. Och jag. Ni får stå ut med att det är grön färg. Och det är jondergrön. Men det är ju så. Som du brukar säga. Att det finns bara en färg det fungerar med. Och det är grön. Annars kan det ju kvitta som någon annan kollega sa. Fast då var det någon som yrade om blå färg. Ja, nej. Sån sak, det kvittar väl vilken färg den har. Men det kan vara lite kul ibland. Nu var det att jag råkar ha en del grön hemma. Vi ska nu märka ut de här hålen här. Så vi kan
snagget til det her. Och det är väl inte så jättenoga exakt vart de här hålen hamnar. Misstänker jag. Tar vi slägga. Och sen tar vi och dunkar i den här. Vi får ett bra körnslag. Sen tar vi borrmaskin och borrar ett hål. Tror vi gör som så att vi borrar ett hål och sen får vi justera hålarna därefter. Börjar med 4,5-4 mm borr. Så, då tar vi en labult och provar med lite. Vi ska ha bräckor och sånt sen, men vi får lite guide på det här. Lite så. Så han inte vågar iväg allt för mycket. Det är ju bra. Så. Blir nog ganska duktigt det där. Så vi ser. Vad är fasen? Så det bara ha en något annat här. Det blir bra det.